Hej och välkommen, det här är nyheter från VK. Nu uppmanar polisen vid Region Nord-Västerbottningarna att inte byta till sommardäck om man tänker köra utanför kuststäderna som Umeå och Skellefteå. Sista datum för att byta däck var den 15 april, men enligt Daniel Pettersson vid polisen kommer man inte att bötfälla så länge vinterväglag råder. Jag kommer själv inte att byta förrän till helgen, för det är fortfarande minusgrader på nätterna och jag såg igår hur det rann ut vatten på vägen och så fryser det i skuggpartierna på kvällen. Och är det så att man ska köra bil då, ja, då behöver man sannolikt dubbdäcken. Babben Larsson kommer inom kort till Umeå med sin föreställning Expedition Babben. I sin research gick hon med i Facebookgruppen Umeå tipsgrupp. Gensvaret i gruppen har varit enormt. Umeborna har kommit med mängder med tips som bland annat innefattat Lennart Holmlund och Väven. Hör vad Babben säger om intrycket av Umeå i inslaget. För andra året i rad arrangeras spellägret Game on Church Edition på Strömbäcks folkhögskola. Över 40 ungdomar från hela Västerbotten träffas i 4 dagar för att spela dataspel, konsolspel och brädspel fram till klockan 3 på nätterna, umgås och fira gudstjänster. Ja, påskens dåliga och kalla väder vid kusten kan sätta fart på fantasin vad det gäller uteaktiviteterna. Har du några roliga filmklipp från påsklovet? Skicka in dem till redaktion@vk.se så kanske den kommer med i vecka 100. Tack för att du tittat. Ha det fint!